Hejsan allihopa och varmt välkomna till min YouTube-kanal DJI Products by William. Just nu befinner jag mig på Gävle strand. Och Gävle strand, vad är det för någonting? Eller vart ligger det? Gävle strand ligger i utkanten av Gävle, så nära havet som möjligt. Så här rinner det en kanal som vi ser, som sedan mynnar ut i Östersjön, alltså så kallat havet. Och det jag ska göra i den här videon med min drönare, en Mavic Air 2, som står där, är att jag ska testa Focus Track-paketet som finns på den här drönaren. Focus Track-paketet innehåller ju Active Track 3.0, Spotlight 2.0 och Point of Interest 3.0. Active Track, det är ju när drönaren förföljer ett objekt, en person, eller en person som cyklar, en person som springer, en båt eller en bil exempelvis. Sedan Spotlight, det är ju det här när drönarens kamera fästs på ett rörligt eller på ett fast objekt, och sedan kan du styra drönaren exakt hur du vill i höjdled, sidled och så, och få fina foton och vinklar att filma. Och Point of Interest, det är ju när drönaren cirkulerar runt ett objekt i valfri fart. Och Point of Interest är ju ungefär som quickshot, ett circle, att den cirkulerar runt ett objekt. Men det som är skillnaden i Point of Interest är att du kan korrigera höjden och farten samtidigt som drönaren snurrar runt det här objektet. Men det kan du inte göra i circle på quickshot. I den här videon då ska jag genomföra de här olika rutterna, Point of Interest, Spotlight och Active Track, på båtar eller vattenskotrar som finns här ute till havs. Så förhoppningsvis hittar vi några. Jag ska börja med att starta drönaren som inte än är påslagen, och sedan dra upp den. Handkontrollen är dock startad, så jag väntar bara på att drönaren ska starta lite snabbt. Där startar den. Drönaren är klar för take-off, om man säger så. Klar för att dras upp i luften. Jag vill bara påminna er och berätta om att det är 27 grader varmt idag. Väldigt, väldigt varmt. Så jag hoppas att inte motorerna hettas över. Men man får väl ta pauser, tänker jag. Ifall det kommer upp några varningar i appen om överhettade motorer och så vidare. Jag har ju två batterier med min Mavic Air 2 nu. Så att förhoppningsvis klarar den hettan. Då är vi i luften och jag behöver ställa in lite ljusstyrka. Nu är det normal ljusstyrka här. Jag är i normal mode. Jag ser två vattenskotrar, men jag tar inte dem utan jag flyger bortåt i alla fall. Kommer två båtar här borta, så jag tänker att jag genomför en liten snabb point of interest, så ska ni få se hur bra det går. Kommer två båtar där, jag tar den ena. Och för att få ett läge att göra spotlight, då är man ju tvungen att dra på skärmen. Och då kommer en båt upp där. Jag kan vara i både photo mode och i recording mode, alltså film mode. Som ni ser, drönaren håller ändå positionen. Och spotlight, det är ju när drönaren fäster sin kamera på ett objekt. Och det man får vara försiktig med nu, det är ju att drönaren har ju inga sidosensorer. Så det gäller att flyga väldigt, väldigt högt ifall man flyger sidled. Men i alla fall, så här ser det ut. Spotlight i alla fall. Och då kan jag flyga drönaren hur jag vill. Och den behåller fokus på den här så kallade båten nu då. Funkar bra, ser det ut att göra. I alla fall. Jag sänker den lite. Behåller fokus fortfarande. Man kan zooma i spotlight också, ser ni. Men
Det väljer jag att inte göra. Sedan kan jag gå på Active Track. Och nu väljer jag Trace och då följer den bakifrån. Jag kan, nu är jag i normal mode, men jag kan ändra till sport mode nu när båtarna börjar åka snabbare. Ser ni? Båtarna börjar åka snabbare. Och jag väljer alltså Trace här i sport mode. Förhoppningsvis så följer drönaren nu i active track. Ja, den verkar göra det ganska bra. Ser ni? Väldigt, väldigt bra för följaren. Går att zooma här också. Ser ni? Går ganska, ganska fort. Jag kan även sänka och höja drönaren. Jag väljer att höja den lite. Höjer. Den följde ändå ganska bra. Active Track 3.0. Vattenskoter. Här, då drar jag på den. Ser om det funkar. Kanske lite för stort läge. Den ska ju känna igen vattenskoter eller båt. Ja, den känner igen den som en båt. Och då kan jag göra point of interest här. Det som är viktigt är ju att man gör point of interest ganska högt i det här läget. Just för att det inte finns några sidosensorer. Så 55 meters höjd, är det högre än alla byggnader och träd? Ja, det ser ut att vara. Så då trycker jag POI, alltså point of interest, go. Och nu kommer den genomföra point of interest i normal mode. Och den gör det på ett rörande objekt, ett objekt som rör sig alltså. Och det är ju väldigt, väldigt bra. Eller väldigt, väldigt häftigt. Bra om det funkar också. Cirka 35 km i timmen, strax över 33 blir det här då. Men ni ser att den snurrar ganska bra. Och håller objektet i fokus. Bra räckvidd också. Men jag testar att dra upp den i sport mode. Och så drar jag upp den i full gas. Nu kommer det gå väldigt, väldigt fort i sidled. Nu går det cirka 53 km i timmen ungefär. I sidled. Som ni ser. Point of interest alltså. Sedan, det som är så intressant eller så häftigt i point of interest är att man kan byta håll mitt under akten, som ni ser här. Väldigt, väldigt häftigt. 58 meter. Och då snurrar den åt andra hållet i ganska snabb hastighet, sport mode. Jag kan välja att höja den också, ser ni? Nu höjer jag. Det är jag som styr, avgör höjden. 76 meter. Jag kan även välja att flyga längre ifrån så att man får se mer av ytan. Nej, där tappar den. Där tappar drönaren själva vattenskotern. Ja. Så där ja. Point of interest. Ser ni nu? Nu påverkar jag höjden. Jag går upp, jag stiger upp. 35, 38, 40 meter. 40 meter passerat. Och 58 meter. Sedan går jag bak så jag får en större vinkel på den. Är att det går att zooma här också i point of interest. Så i både active track, spotlight och point of interest går att zooma, vilket jag gör just nu. Jag vill inte zooma för nära, men ni ser i alla fall att det går. Avslutar point of interest. Sätt på active track kan jag göra, trace, så nu förföljer den båten. Slår in den i sport mode nu. För jag antar att båten kommer åka väldigt, väldigt snabbt när den kommer ut på havet här. Väldigt, väldigt snabbt tror jag att båten kommer åka. Och då gäller det att vara förberedd i sport mode med drönaren så att den inte tappar båten som objekt. Nu kommer båten dra på, tror jag. Eller de kanske bara åker och chillar lite. Vi får se. Vi får se om hastigheten höjs. Ja, det gör den. Nu börjar den gå lite. Och jag förföljer dem i trace. Sport mode.
nu drar drönaren iväg också. Ni ser ju att de ökar hastigheten och då ökar drönaren hastigheten. Zoomen igång. Nu stannar de. Det här borde gå. Så, nu går det. Spotlight. I alla fall, vi testar spotlight. Och nu är jag i film mode eller i recording mode. Jag kan välja att vara i photo mode också ifall jag vill ta ett snyggt foto från någon häftig vinkel. Men just nu vill jag inte det. Just nu visar jag bara er. Kan sänka drönaren så behåller den ändå fokus på båten. Jag kan välja att ta bakifrån. Kan välja att sjunka. Kan välja att gå åt sidan. Drönaren håller alltid fokus på själva båten. Men här får man vara försiktig när drönaren inte har några sidosensorer. Kan låta båten åka lite. Så kan jag backa. Kommer in nu mot hamnen. Väljer att höja mig lite. På 64 meters höjd. 63. Drönaren håller alltid fokus på båten. Hela tiden. Hela tiden. Kommer en båt i ganska hög hastighet. Så nu gäller det att lägga sig på en bra höjd. Så man kan följa efter den. Dålig signal också. 800 meter bort ungefär. Får se om den kan följa den där. Nej, den tog inte. Ta den på den där då. Där. Borde det gå? Nej. Nej, det gick inte. Nu då? Ja, där går det. Och active track igång. Nu är det full gas active track. Och förhoppningsvis hänger drönaren med nu i över 40 km i timmen. Här har vi Active Track Trace. Och ser ni hur bra det funkar? Går jag zooma också här. Drönaren hänger med ändå hyfsat bra. Jag är nöjd. Och så kommer båten in i hamnen. Tar den på den där? Nej, för stort. Jag märker att när man gör för stor yta då kan inte drönaren registrera objektet. Måste nog åka närmare, ännu närmare. 25% batteri kvar bara. Och där har vi point of interest. Testar vi nu i alla fall. Snart måste jag åka tillbaka. Zooma lite. Det funkar. Det är snyggt. Riktigt snyggt. Här har vi en båt som vi kan genomföra lite spotlight på. Höjer vi oss lite. Snurrar vi. Höjer vi oss igen. Kan jag testa point of interest här i alla fall. Får se om den håller. Lyckas hålla drönaren i fokus. Eller om den lyckas hålla båten i fokus. Och där kan man ju filma sen. Nu kör jag en skärminspelning. På det här i alla fall. Den håller bra i fokus. Och det är lite häftigt ändå för att båten rör ju på sig. Men jag kan välja att snabba på det här lite. Nu snurrar den väldigt snabbt runt båten. Närmare 68 km i timmen.
och det är maxhastigheten på drönaren, så att nu går det väldigt väldigt fort när jag snurrar runt. Och det här är ett häftigt filmläge sen som man kan använda i YouTube-filmer. Nu är jag precis bakom båten, då stoppar jag. Det är 7 grader varmt där ute nu i alla fall, och drönaren var tvungen att göra en forced landing, och det innebär ju att drönaren landar av sig självt beroende på vart den är, när batteriet går till 10% eller lägre. Och just nu höll jag drönaren kanske en liten stund, men i alla fall en forced landing blev det. Jag är väldigt väldigt nöjd med spotlight och point of interest samt active track, och jag visade er hur bra det funkar att göra det här på båtar och vattenskotrar. Så nu har ni fått ett hum om det, och jag hoppas att ni är nöjda. Det blåser en del i alla fall, inte jättemycket men lite i alla fall, och det var ju skönt, det är skönt att fläkta i alla fall. Drönarnas motorer blev inte överhettade som tur är. Men tyckte ni att den här videon var bra, så får ni gärna gilla den. Kommentera gärna förslag på nya videos i kommentarsfältet. Annars säger jag tack och hej.